Hallå, jag tänkte bara säga så här att anledningen varför ni inte kommer kunna höra mig i videon är för att jag har fått en ny mic. Jag har inte riktigt ställt in alla inställningar på den. Jag trodde att jag hade gjort det, men tydligen hade jag inte lyckats göra det. Så bruset ni hör i bakgrunden just nu är min dator. Jag har... Vänta. Förlåt, det var lite smuts på micken. Men som sagt, det är min dator. Min mic plockar upp det. Men som sagt, jag har inte fixat allting färdigt än. Hoppas ni tycker om den här videon. Jag knivar dig. My ass hurts. Det kostar pistol prime 200. Jag kan köpa för en... Nej, fuck that. Nej, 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 nej. Så, okej. 600. Fuck den här mappen, fuck you, och fuck det här spelet. Nej. Vet du hur mycket jag hatar den här mappen? Du går ju bara sidan in. Jag kommer komma out of nowhere och börja smäcka till mig nu. Jag tänker. Snälla likea eller prenumerera. Någon av dem blir bra. Helst prenumerera. Jag behöver inte likesen, utan det enda jag vill ha är... Eller ha. Det enda jag vill att ni jättegärna ska göra är att prenumerera. Ha det bra.